Jag vill tala om någonting som har då med den tiden, kontext, som vi lever i, det som vi ser. Eh, jag, jag blev väl, kan man säga, lite engagerad runt omkring det här, för någon dag sedan. Jag fick en artikel på, på, på mejlen, eller vad det var, och, och, och läste det. Och så bara kände att det tände till och så började jag läsa Bibeln. och så bara blev det så här. Satan är globalist. Och det står om honom i Uppenbarelseboken 12 och 9, att eh, Satan är den som förleder hela världen. Och <hör> eh, vad, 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 vad som sker i världen nu, man kan se väldiga eh, engagemang i olika ting, och, och hur man verkligen lyckas att eh, liksom få människor in under ett slags tänkesätt. Och Jag tänkte på det här... Okej, okay, hur mår världen? Ja, det finns problem. Eh, men frågan är vems världsbild ska gälla och vem är det som gör problembeskrivningen? Vem är det som gör problembeskrivningen? Vi vet att det, det har funnits sådana här krafter som vill samla, alltså globalistiska krafter. Det, det finns inte minst sedan FN skapades och naturligtvis ännu tidigare. Men vid den tiden, på 40-talet, efter andra världskriget, ja. Då var argumentet att försöka samla mänskligheten det var fredsfrågan. Det var freden. Man hade liksom närhet till kriget och man visste hur fasansfullt det är med krig. Och Därför så var freden den stora frågan. Allt eftersom tiden gick och decennierna gick, eh, vi kom in på 90-talet, man rev eh, Berlinmuren och, och, och det liksom, eh, man trodde att nu har vi verkligen upprätt... Eh, nu har freden kommit, nu har eh, det kalla kriget upphört och så vidare. Så var inte det argumentet lika starkt längre. Och då börjar man titta på andra saker. Ja, vi ska istället för att kriga mot varandra, så ska vi stå tillsammans. Och så ska vi strida mot terrorismen. Och, och, och då blev det liksom det som skulle skrämma mänskligheten. Terrorismen. Vi måste samla, vi måste komma tillsammans. Hela tiden var, var liksom, fanns ett övergripande mål med alltihop. Vi måste samla mänskligheten. Och det, man hade olika förklaringsmodeller. och, och, och eh, det är lättare liksom rent pedagogiskt att ha ett argument i taget, eller hur? Ja, så att först var det freden och sen kom terrorismen. Och, och så, så talade man om... om eh, eh, då blev det det här med ekonomin. och så... Så talade man om att det, det kommer en, en börskrasch och, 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 och så vidare och, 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 och alla skulle vara oroliga för att vi måste få en Världsbank annars så, så kommer vi att liksom stå där på barbacke allsamma så alla kände sig väldigt skrämda över det och, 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 och så vidare och så nu nästa då, då handlar det om naturen, miljön och, jag säger nu inte att det inte finns liksom några underliggande orsaker och motiv till det här. Freden är absolut en lika allvarlig fråga som den var på 40-talet. Och, och, och det här med terrorismen är kanske ännu värre än det har varit. Och, och det här med ekonomin, den är kanske ännu mer instabil än den var när man hotade som mest för den. Och, och, och det här med, med eh, vad som sker i naturen... Vi ska, vi ska inte ta lättsinnigt på det på något sätt utan vi, vi ska naturligtvis ta vårt ansvar och, och försöka komma ur det här som de här krafterna som nu predikar de här budskapen eh, liksom förde oss in i en gång för kanske hundra år sedan när man trodde liksom på de här... På människan var myndig och hon kunde liksom göra vad som helst och resurserna var obegränsade. Och man uppfann de nya materialen. Och plasten kom till och med, jag kan minnas tillbaka till min barndom, när man liksom talade om denna otroliga liksom material, som man nu hade uppfunnit, som, som plasten. Det, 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 var, det, det möglade och ruttnade inte som trä och det rostade inte som järn. Det, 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 det var beständigt. Det, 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 det håller för evigt. Och... och, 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 och jag bara säger Tupperware. Det var ju riktiga väckelsemöten. Liksom. Man talade, det fanns någonting som hette husmödrar på den tiden. Och, och, och Man hade liksom samlade dem till, till sådana här väckelsemöten och, och, och talade om det här fantastiska, som hade kommit. Det här plastmaterialet. Och, och Jag skulle kunna ta upp andra saker. Bilen, när den kom. Då var det ju så här att förut hade man ju haft hästarna som, liksom, som var i städerna. Och, och det blev ju ganska mycket, liksom. man fick gå och ta upp efter de här hästarna på gatorna. Då. Och, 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 så att, nu kom den! Liksom, det här var ju liksom verkligen det miljövänliga alternativet, det var ju bilarna! För, för, för nu, nu, nu behövde man inte längre ta upp det här efter hästarna på gatorna. Så att, så att de här som hela tiden har hållit på och försökt att övertyga oss med sina argument, vi märker att, <hör> att det håller inte i längden. Va? Nu plasten, jag menar, det finns ju, säger man, jag har inte varit och tittat, men man säger att det finns alltså riktiga sådana här öar borta i, i Stilla havet, som är fyra gånger Frankrikes storlek, med bara plast. Så att eh, om det är så, så har vi ju naturligtvis problem. Men vem har skapat dem? Ja, det har vi naturligtvis gjort tillsammans, men alla dessa som predikade liksom allt det här. Eh, eh, Bibeln däremot, den har stått liksom genom alla tider, den har aldrig behövt revideras. Och, och, och där står det, vad, vad, vad är det för något som, som liksom ska vara ett kännetecken för, för för en kristen människa. Hur ska vi leva Hur ska vi leva hållbart? <kör> står det i Timoteus i det sjätte kapitlet, sjätte versen. Men Guds fruktan förenad med förnöjsamhet är verkligen en stor vinst. Vi har ju inte fört något med oss in i världen och inte heller kan vi ta med oss något härifrån. Har vi mat och kläder ska vi vara nöjda med det. De som vill bli rika råkar ut för frestelser och snaror och många oförnuftiga och skadliga begär som störtar människor i fördärv och undergång. Och så kommer det, kärlek till pengar är en rot till allt ont. Och jag tänkte på det, när man nu då ska göra de här problembeskrivningarna, det är alltså Koldioxid, som är världens problem. Men Bibeln har en helt annan problembeskrivning. För det första så läste vi här att, att kärleken till pengar är rot till allt ont, och hur mycket liksom bakom alla de här rösterna, som vi nu hör, som är för miljörörelsen, eller emot mil miljörörelsen, väldigt mycket handlar om ekonomiska intressen. Och Det handlar om, om att liksom få mera makt. Man representerar olika multinationella företag och, och, och penningintressen. Alla de här olika rösterna, om de är för eller emot eller mittemellan. Men, men Bibeln säger så här, i Jesaja 24 och 4 så står det... Jorden sörjer och vissnar. Världen tynar bort och vissnar, jordens stolta folk tynar bort. Jorden har blivit orenad under sina invånare. För vad då? De har överträtt Guds undervisning. De har kränkt lagarna och brutit det eviga förbundet. Därför förtär en förbannelse jorden. Alltså, vi kan hitta olika sy uh, symptom. Det kan heta koldioxid eller någonting annat. Men vad man gör i de här olika rörelserna, det är att man går inte till, till roten. Det handlar inte om att omvända sig till skaparen! som har skapat himmel och jord. Det handlar inte om eh, att, att liksom omvända sig från sitt uppror mot honom, och, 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 utan det handlar om att eh, det, det är Babels ande. Vi, låt oss komma tillsammans, för vi ska. Vi, det är fortfarande liksom det här högmodiga, mänskliga. Vi ska bygga oss ett torn. Vi ska ta oss ur det här. Men... Jag nämnde om, om det här då, det handlar om att vi har överträtt Guds lagar. Vi, vi har brutit ner hans ordningar. Så parallellt som det här sker med jorden, så ser vi ju hur man slår sönder äktenskapet. Man, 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 man vill liksom få, få ett tredje kön till och med. Alltså, det är så mycket galenskap på gång, va? och det här hänger ju ihop. Det som sker i världen. Och eh, då... För, för vad, vad det står om, om djävulen, han kommer med de här falska föreställningarna. Han kommer med falska argument och så får han liksom människor att hänga på. Och, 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 och det blir liksom... Han, han kopierar Gud. Han, han kan inte gö göra någonting eget heller, utan han, han liksom kopierar. Och, och han, eh, han, eh, han, han framträder själv som en slags eh, frälsare. <hör> och det, det bara, man har bara bytt ut subjekt och objekt. Men, men liksom, det handlar om att få människor in i ångest, klimatångest. Man, man ska känna nöd över sin situation och så ska man omvända sig. Så talar man om den här klimatomvändelsen och, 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 och alltihop det här. Och, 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 och visst behöver vi omvända oss. Det behöver jag, behöver omvända, vi behöver omvända oss allihop. Vi har alldeles för mycket blivit anpassade till, till, en, <kör> till en kultur eh, så, så, som, som eh, går emot faktiskt det här. Det har vi. Därför så behöver vi göra sinnesändring, behöver vi göra. Men vi behöver ingen global så att säga, diktator för, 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 för det här. Utan, jag tänkte på när jag var i skolan, i lågstadiet, så så fick vi liksom lära oss att vi skulle gå ut och plocka skräp på, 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 på skolgården. Och Får man lära sig liksom lite saker så här, istället för att anpassa sig till det här överkonsumtionen och slit och släng och, och alltihop det här. Det, det, det är, man kan läsa Bibeln, så kan man få väldigt mycket hjälp. Men vad, vad jag egentligen ville komma in på nu, det är det hur man har bytt bort Gud mot moderjord. Eh, och Jag läste en bok, och det är faktiskt väldigt skrämmande det som sker när man ser bakom det här skeendet. För att eh, ma man... Eh, <kör> det, det finns en kvinna som heter Selinsky, och hon har skrivit en bok som heter The Green Gospel. Och hon säger så här att Gaia-dyrkare, Gaia, det är alltså den här moderjorden den här guddomen som, som ju då har funnits genom eh, många, många, många tusen år. Va? Eh, en gudinna. Gaia-dyrkare anser att kristendomen är dess största nemesis. Alltså det, det är en term som, som beskriver dess värsta fiende, i princip. De ser den kristna tron som det enda hindret för en global religion inriktad på att förena alla livsformer runt jordgudinnan, eller moderjord. Jord. Och det är en listig blandning av vetenskap, hedendom österländsk mysticism och feminism som har gjort den här hedniska, gröna kulturen kring miljön till den snabbast växande religionen på planeten och ett diaboliskt växande hot mot den kristna kyrkan. Det är ett faktum att Gaiadyrkan är kärnan i dagens miljöpolitik. Och eh, Den tidigare... Eh, Vicepresidenten i USA, Al Gore... Han har för övrigt gjort olika uttalanden som är ganska skrämmande som visar sig varit helt falska. men Han, han, han säger så här... att the great goddish Gaia has a fever. Alltså, den stora gudinnan Gaia, alltså jordgudinnan, hon har feber. Och det är dags för oss nu att få bukt med det. Och så säger man så här i hans sällskap, att vi måste böja oss ner och tillbe Moder Gaia. Så att vad vi förstår, det är väldigt religiösa krafter som ligger bakom det här. En katolsk präst som heter Thomas Berry, han uttalar sig i något som heter Florida Catholic, en katolsk tidning, att vi måste tänka om angående våra idéer om Gud. Vi borde lägga mindre vikt på Kristus som person och frälsare. Vi borde lägga bort Bibeln i 20 år medan vi radikalt omprövar våra religiösa idéer. Alltså en katolsk präst som säger. Och Så att allt Alltsammans det här som händer nu, det här, liksom inte bara några extrema typer. Ja, extrema är de, men, men de är väldigt många. kan jag säga De är väldigt många, och det är de som driver den här världsrörelsen. och, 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 och eh, Därför så, så gäller det för oss att, att inte bara gå på det här, som vi sa tidigare, att djävulen, han är listig, han vill fånga mänskligheten. Och det här är argumentet just nu, som tycks bita väldigt mycket på alla människor. Och som vi vet, påven, som representerar en kyrka, som till och med menar sig ha ett gudomligt mandat att underlägga sig hela världen. Han använder nu det här som ett argument för att, så att säga, utöva den här makten och samlar mänskligheten kring det här. Det är inte så mycket Jesus, faktiskt. Inte speciellt mycket Jesus Kristus i de budskapen som kommer nu, utan det är väldigt mycket Moder Jord. Det är någonting som kan samla och engagera. Och Dessutom så är det en andeutgjutelse från avgrunden det handlar om. Eh, men om vi nu talar om en hållbar framtid, så finns det ingen människa som kan lova en enda sekund framåt. Ingen enda människa. Vi kan vara borta härifrån, gått in i en annan värld. Ingen människa kan lova någonting. Och, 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 och Petrus, han uttrycker det här i andra Petrus brev 2 och 19, att de lovar dem frihet, men är själva slavar under fördervet. Men en hållbar framtid. Det finns en som kan utlova en hållbar framtid. Varför inte vända sig till honom? Eh, en hållbar framtid, både i livstid, i, i, i döden och i evigheten. En hållbar framtid. Halleluja! Den finns hos Jesus. Och, och, och den finns hos Skaparen själv. Han säger i, i Jeremia 29 och, och 9 så här att jag vet vilka tankar jag har för er, säger Herren nämligen fridens tankar, och inte ordfärdens för att ge er en framtid och ett hopp. Halleluja! Jag tror mer på honom. Jag tror mycket mer på honom. Jag tror att han mycket bättre, så att säga, kan lösa det här med mänsklighetens problem. Och om vi liksom ser vad han har för problembeskrivning, vad han har för åtgärder för att lösa problemen. För att han har det. Halleluja, han har verkligen det. Det står i den här boken också om att hela skapelsen suckar och våndas och väntar på skaparen. Men, men den här rörelsen nu, den har liksom skuffat undan skaparen, och skuff, skuffat undan Jesus Kristus. Han är den här stenen, som man inte, som byggnadsarbetarna, liksom, har ha, ha, ha skuffat undan, som man inte vill ha med i det här bygget. Men vi, vi går till stenen, halleluja. Vi vet att från den stenen, Står det i, i Danielsbokens andra kapitel, så ska det växa fram ett rike som täcker hela jorden. Halleluja. Så att, eh, vi väntar bara på... Ja, vi sitter inte passivt och väntar, det gör vi inte. Vi jobbar intensivt. Men ändå, medan vi väntar hans ankomst, halleluja, så arbetar vi och vi strider som soldater. Vi vet att eh, det finns någonting som besegrar djävulen och, och som är väl beprövat genom generationerna, både på jorden och ända uppe i himlen. Det står att de övervann honom i kraft av Lammets blod. Halleluja! Så att vi har verkligen blivit rustade med någonting som världen inte har. Jeremia 31 och 37, så står det... Det finns hopp för din framtid, säger Herren. Visst är det väl underbart? Och, och, och i, i, I Titus 1 och 1 så står det att Gud vill föra oss till tro och insikt om den sanning som hör till Guds fruktan och som ger hopp om evigt liv. Detta eviga liv har Gud som inte kan ljuga. Väldig skillnad mot lögnens fader. Gud som inte kan ljuga Lovat från evig tid. Halleluja. Visst är det väl underbart att vi får ha det här ordet att gå till? Här kan vi liksom se liksom hela historien, från början till slut. Från första skapelsedagen, tills den dag då det sägs ingen tid ska givas mer. Här har vi det! Här har vi svaren! Här har vi problembeskrivningen, här har vi lösningen. Här har vi allt det vi behöver. Allt jag behöver är mer av Jesus. Halleluja. Men då är det till slut... Vill Jag bara eh, säga någonting om det här. För, för Som jag sa, djävulen han förvirrar människor. Han, han gör att människor inte kan tänka klart. Och, och Jag tänker på det. Om man går och frågar en människa ute på stan om det här, eh, eh, vad va, va vet du om livet efter detta? Ja, då, då kan du få så, ja, jag vet inte. Jag har inte tänkt så mycket på det, kanske någon säger. Eller? Men, men, men då ställer jag frågan så här, man kan syssla med massa olika saker. Men hur går det med mitt eget liv då? Hur kan en människa uppnå vuxen ålder utan att tänka på en fråga som är så avgörande för alla människor? Och, och det, det illustrerar ju verkligen hur djävulen distraherar människor och, och gör sinnena upptagna. Han vill hela tiden få att, få vårt engagemang någon annanstans. Men tänk inte på evigheten och tänk inte på, på att, att du liksom själv måste bli räddad. <kör> Utan... För, för vi måste lösa världens problem och världens problem det är träden. Det är inte människor. Träden håller på att gå förlorade. Och vi måste visa träden kärlek, vi måste krama träden. Blir trädkramare! För, för Det handlar om att rädda från, från katastrof. Det är himmel eller helvete för träden. Alltså han, han för oss bort liksom från det som handlar om, om, om det som borde vara det allra viktigaste för oss var och en, individuellt. Hur ska det gå med mitt eviga väl? Vad händer den dagen jag ska lämna det här jordelivet? Så att, det, det, det är precis så han håller på. Han vill engagera oss ända in i döden så att vi ska kunna gå förlorade. Och, och stressar oss med massa olika ting. Så Till slut så vill jag bara ställa den här frågan. Är det då överdrivet att likna livet i den här världen vid ett krig? Nej, säger jag. Det är inte överdrivet. Det är vad Bibeln säger, men det är också absolut rimligt att förstå att, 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 att insatserna är ännu högre i det här kriget. Människor dör inte bara fysiskt. Vissa förlorar sina själar för evigt. Så att vi ska vara med och så ska vi vara med och, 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 och bara kriga mot denna förförare och lögnare som är den här tidsålderns gud. Och så ska vi vara med, halleluja, och så ska vi rycka människorna, vi ska binda den starke mannen, och så ska vi rycka loss de här människorna, som han så att säga har, har tagit i sin fångenskap. Det är vår uppgift. Vi är i krig, halleluja. Vi, vi är emot en massa saker som vi läste om här, men framför allt så är vi för himlen. Och himlen är för oss, det är ännu bättre. Om Gud är för oss, vem kan då vara emot oss? Halleluja, amen. Som en galning du bär dig ju åt Bygga båt upp på land långt från närmaste ström Ingen enda av oss det förstår Jo, se Herren har talat oss sagt att han snart har visat sin makt Ingen bättre sig vill till. och nu måste vi alla förgås Tiden ilar och nu har brått Att fullborda det uppdrag suckck that in